Jag har hört dig berätta det här många gånger. Jag är så fascinerad av den här berättelsen som jag nu vill att tv-tittarna ska få också. Men då tänker jag på den här filmen Sound of Music. Jag vet inte Har du sett den? När familjen von Trapp går över bergen, flyr från Österrike och från nazisterna. Och det var, du, jag tänker på dig och din familj då, när ni går över bergen. Mm. För det var väl så det var? Det var det så. Som, det var mitt i vintern som vi tog vägen till berg. Mm. och Där som vi hade med oss vår en månads gammal dotter. som hon, Vi placerade henne i en militär väska och vi, vi skulle ta den vägen till Turkiet eftersom vi hade ingen pass och ingen eh, passhandlingar. Så eh, vi tog den vägen illegal Men eh, efter några dagar vi förstod att eh, vår dotter rör sig inte och hon har inte, ingen liv på sig. Man kunde inte se någon tecken på liv på henne. Den mannen som vägledde oss, eller smugglaren, han lämnade oss och gick. Så vi var ensam i bergen. Och, eh, min före detta man sa att vi ska eh, begrava henne skulle här. begrava henne, ja. Mm. Så han hämtade stenar och la på henne som en pyramid. Och jag, var, jag har tappat hoppet. Jag kunde inte heller gå eftersom flera dagar just nu jag har tappat kraften och jag har smärta i benen. Så han gick... min man gick att eh, hämta hjälp. Men eh, jag tänkte att eh, det finns ingen liv för mig. –och Jag vill ha min dotter i min famn när jag dör. Mm. Så jag började slå min panna och jag, eh, på en sten. Mm. Jag hämtade min dotter igen och tog henne i min famn. Och jag grät och ropade, Gud vare du. Så eftersom vi var i en berg, så min röst. Äckade som Jag kunde själv höra min röst som sa, Gud vare du? Var du. Vad heter det på faroshi? Khudayakujai. Det ropade du? jag ropade. Men det dröjde inte så långt som min före detta man han kom. Och han sa att han har hittat en väg, så vi kan ta den vägen. Men vägen, det var inte lätt i bergen, upp och ner och mycket nej, snö och nej. istappar och så. Det, det var så hemskt. Men så kom, märkte du att uh, din flicka var vid liv? Um, när vi kom en bit så det kom två soldater som det var turkiska soldater mm. och de fångade oss. De tog oss till ett ställe som de hade jättestor eld och väntade på att patrullerna att hämta oss. Sen de la väskan bredvid elden och började att förhöra oss. Efter en stund de gick de till väskan. och En av dem skulle sticka med spjutan till väskan. Och vad finns i det? Så Jag försökte att visa att det bara ett död barn finns i väskan. När jag öppnade blixtlåset för att visa honom... Som jag såg att ja. min dotters ögon var öppet och hon tittade på mig. Så jag var överlycklig mitt ja, i allt. Så, det förstår jag. Ja, det var, det var det. Hur kom det sig sen då, att ni, nu är ni välbehållna. hur kommer det sig att ni, du kommer till Danmark? Mm. Efter ett år som vi var i Turkiet, vi mm. har fått uppehållstillstånd från okay. Danmark. Vi har sökt asyl. Alltså ja, från Danmark? Vi har sökt tre länder. Alltså Danmark det var första landet som man svarade. Oh, så det var anledningen till att ni ja. kom det är det som, hit till Skandinavien? Vi sökte asyl från Sverige, Danmark och Schweiz. Med muslimsk bakgrund så blev du en kristen. Kan du berätta hur det gick till och varför? Ja, Den vägen det är inte så här som lätt bara under en natt eller ett år. Så det, för mig dröjde det, det röjde så många år. som Jag har kämpat. I första hand jag var ärlig på mig själv, på Gud och på allt som hänt i mitt liv. Och, eh, jag ville inte blanda mig med politik eller med religion. När jag kom till Danmark jag tänkte jag att jag ska ta ett liv som ska vara lugnt och ingen politik eller religion inblandad. En dag som jag hade besök av ett par som de bara plingade på dörren. Och de ville prata med mig. Och det var ett par danska som, De talade danska och jag förstod ingenting. Det var år 95. Jag fattade inte vad de säger, men det så lite som jag förstod att de talade om Gud. och Jag sa att jag har ingen intresse, och jag stängde dörren. De gick en dag efter, så de kom igen med en bibel, en persisk bibel till mig. och Jag vet inte varför jag tog emot det. Ingen aning varför. Jag tog den, jag stängde dörren och sa tack. Jag vill inte ha någonting med religion. Men sen det var så här som det känns väldigt eh, svårt i livet för mig. Jag hade det inte lätt i Danmark. Mm. Mm. Eh, min man misshandlade mig och eh, min son var borta från mig. Han, han var i Iran. Så där det som eh, ensamheten och eh, det oro som jag hade jämt. drog mig till Bibeln varje gång. Jag pussade på Bibeln. Jag bad i Jesu namn, om du finns, hjälp mig. Och det problemet löste sig. Så Snart jag förstod att det finns någon kraft i Bibeln.